Låt oss säga att du använder Linux som operativsystem på din dator. Så det vi ska göra nu är att montera vår webbkursserver. Fast den här gången ska vi göra det eftersom vi har en Linux-dator. När vi har en Linux-dator så är det ingen sån här speciellt program som CyberDuck eller liknande vi behöver. Låt oss säga att vi vill montera vår webbkurs på den här datorn. Jag skapar mig en katalog i min hemkatalog. Jag kallar den för webbkurs. Linux kan ju som bekant se ut på 5000 olika sätt. Och så här ser min variant av Linux ut. Jag har en katalog som heter webbkurs som jag har skapat precis. Och i den här katalogen så önskar jag att montera, det vill säga få tag i alla filerna som finns på min webbkursserver. Det hela fungerar på ungefär så, på samma sätt som när du stoppar in en CD-skiva i datorn, att du monterar den här CD-skivan. För att få det här att funka så behöver jag först installera ett litet helperprogram. Du kanske redan har det installerat, så jag tar och går till läget där jag kan installera program, och det jag vill installera heter SSHFS, alltså SSHFS som ger mig då stöd att kunna hantera det här. Så, nu är vi inloggade, eller förlåt, nu har vi monterat. Nu har vi installerat SSHFS och nu har jag stöd att kunna montera fjärrservrar. Och det ska vi göra nu. Vi skriver SSHFS. Användarnamnet dit jag ska, i mitt fall IMCOH, du kanske heter ABCD1234 eller liknande. Snabel A och vilken server som jag vill till. Jag vill gärna stava rätt också. Så där, SSHFS IMCOH är användarnamnet jag har på den här servern. Och webbkurs.ei.hv.se. Den vill jag montera. Glöm inte ett kolon efter där. Och var vill jag montera den? Jo, jag vill montera den i min nyskapade katalog som jag kallar för webbkurs. Jag trycker på Enter och matar in lösenordet som jag har på webbkursservern. Och allting är klart. Jag har nu monterat min disk och jag kan gå in här och titta i min webbkurskatalog. Och jag ser alla filer som jag har liggande på min webbkursserver. Jag kan exempelvis editera den här filen, test.html. Så där har vi filen test.html. Vi kan titta hur filen ser ut i webbläsaren. Jag tar och surfar till webbkursservern och hittar min fil test.html. Så där ser filen ut. Jag kan nu som vanligt så att säga hoppa till min kodeditor och skriva kod. Och i vanlig ordning behöver jag bara spara min fil. Jag behöver inte ladda upp någonting, jag bara sparar filen som vanligt. Och vi kan köra en reload på sidan och jag ser att jag har uppdaterat sidan. Så det vi gjorde var att vi först och främst behövde programmet SSHFS. Eller om man nu inte har det så behöver vi installera SSHFS. Och sen så skrev jag den här raden för att montera det där. SSHFS användarnamn snabela webbkurs.ei.hv.se:. Och var någonstans jag vill montera den. I mitt fall så har jag gjort en katalog som heter webbkurs. Och där vill jag montera min fil. Jag kan nu bläddra runt bland alla mina filer på webbkursservern. Och se alla saker som jag har på webbkursservern. Och hur det ser ut som bekant är helt beroende på vilken variant av fönsterhanterare du använder dig av i Linux. Men den här använder jag mig av och då ser det ut på det här sättet. Jag använder också terminalen för att installera program av gammal vana. Du kanske använder något annat system för det där. Men det vi vill ha i alla fall är programmet som heter just SSHFS. För med hjälp av SSHFS så kan vi då montera fjärrservrar i Linux utan att behöva använda något stort program eller liknande som CyberDuck eller så. Så där gör man det.